nu kommer min kompis Anna och vill visa ett trick. Här har vi en tom låda. Sen. Vart kom korten ifrån? Oh, jag går och hämtar lite fler. Det är inget fusk. Lägg vi korten. Här. Här. Bort på de vägen. Nu ser jag här. Där har vi ett snöre. Det går ett snöre. Där ser du. Ser ni? På ett snöre där. Och det går ut sen på andra sidan. Vet ni hur det går till? Nu är korten borta igen. Jag försöker trolla fram den. Där kom de igen. Du får inte gå bort från kameran. Där har vi. Så jag har tagit här. Hämta. Ta den där. Här har vi en trollstav. Vart är frusna Freddy? Jag ska hämta ett. Den håller fast på min hand. Hur gick det där till? Och vi ska visa hur alla tricken går till på slutet av videon. Håller du med Alvin? Ja. 100 lappen är den snurrgrejen. Den där vet jag fattar. 100 lappen. Vill du ha korten än? Där har vi dem. Du kan spela kort med dem. Så här har tagit. Ser ni? Vad händer med den? Den blev en manual. Va? Nu blev det en 100-lapp. Och den här tänker jag att jag skulle ta fram och visa. Där har vi en kub. Nej, du får visa. Där har vi en kub. Men sen, det syns inte kameran. Här har vi en kub. Kubben är den. Det blir små kubbar, ja. Det blir små kubbar. Vänta, jag ska ha flera magitrick. Jag kan inga fler. Är du av dem? Ja. Okej, nu ska du se alla magitrick där det går till. Ni ser ju lådan här. Den har en extra låda i sig. Och sen, kubben kommer sist. Kubben är sist. Där har vi den. Den här har två snören. Det är det som gör att man håller fast den. Och här har vi den här igen. Den här är lite konstig. För den här har en flärp här man stoppar in snöret i. Kommer på flera grejer. Kommer vi på flera grejer.
Vi kanske ska visa lite. Först ska jag visa i det här spelet. Och först, det där är mitt. Byt så den har så den riktar mot med kameran. Med den. Okej. Kolla, här har jag byggt en massa Minecraft Lego. Det var lite musik. Det var svårt. Och sen visar jag den där. Musiken är svindålig. Det är om du ser en porslinshund någonstans. Ja, den kommer inte. Så här tar bild på min klänning. Och grattis!